Knappen Tilldela till gör att du väldigt snabbt och enkelt kan justera inlämningsdatum för en uppgift eller ge utökad tid för studenter som behöver det. Du hittar knappen direkt när du går in på uppgiften och så klickar du på Tilldela till och då åker den upp här i sidomenyn. Och om det nu är att jag vill ändra datumet så är det bara att jag klickar här och väljer ett annat datum. Om det är att jag vill lägga till ett undantag för en student så klickar jag på Lägg till. Och sen så skriver jag in studenten som ska ha undantag, det är Bertil som ska få lite extra tid. Och så väljer jag det datum som den studenten ska ha. Och slutligen så sparar jag längst ner. Och jag kan se här under att nu har jag 20 december för en student och 13 december för alla andra. Och skulle jag nu ha glömt bort vilken den här studenten var så är det så enkelt som att jag klickar på Tilldela till igen. Och då ser jag direkt inställningarna som är gjorda för den här uppgiften. Det går fortfarande att gå via knappen Redigera och rulla längst ner, som du kanske är van vid. Men det är faktiskt en bra bit omständligare. Så använd knappen Tilldela till. Den kommer att underlätta ditt liv på Canvas.